Så här långt i Robot Wars har vi sett Atomic bli kastad utav Chaos 2 som är vidare till semifinal tillsammans med Pussycat som först slog Robotchecken och sen även Razer. Firestorm tog sig vidare mot The Morgue även om det satt långt inne. Och Steg 2 ändrade odds mot Mortis och Dominator segrade mot 101. Robot Wars är tillbaka igen. Hallå där, välkomna till Robot Wars, den ultimata kampsporten där bara materiella ting blir skadade. Och visst är det väl fint som vi matchar varandra idag. Ja. Vi har nämligen tema-programledare och ni ska få uppleva en unik intervju med Micke och Craig Charles. Han är den engelska programledaren på hans svettiga balkong mitt i Arena Infernot. Du, jag måste säga att jag kom verkligen in honom på livet. Jag kom under huden. Fick reda på saker som kan vara intressanta. Som kommer lite senare. Men vi ska väl över. Det finns för 6 hungriga robotar som vill ut och kriga, eller hur? Självklart. Vi har The Creature, det vet vad det är för någon? Creature, Micke. Creature, varelsen. Ja, Creature. Just det, du är duktig. Jätteduktig. Hur ser den ut? Ja, den ser ut som Matilda tycker jag. Och så drivs av 2 stycken rullstolsmotorer. Sen har vi den här, du som vet och allt. Vad betyder Gemini då? Betyder det 2? Ja. Tvilling. Okay. Ja, just det. Den är också med här idag. Det ser ut som 2 tekoppar som åker omkring där, som är byggda av fiberglas och kevlar. Då låter vi bandet rulla och sätter igång presentationen av dem och resten av robotarna i kvällens program. I kvällens utmanarmatcher ser vi 24-rankade Berserk 2 mot Invertebrat och The Creature. Men först ut är tvillingägget Gemini, en fantastisk robot mot Tornado Caterkiller. Shouldn't you be going... That's not fighting to all ladies. Ready for the melee. Caterkiller. Fabulous looking team. Now, are they purring because these cylinders here deliver 130 stones worth of upward thrust? I don't know. This is bulletproof. Good luck. The Tornado team are very interesting. They're all engineers. Dave here chases storms. He's a storm chaser. That should be the title of a movie, The Storm Chaser. Awesome. And you've got a very powerful machine here which can pull a Land Rover. Land Rover, no problem, yeah. Fabulous. And the Tornado, of course, destroys everything in its path. The Gemini team, a first for British Robot Wars. Here we have, long awaited, I might add, a Clusterbot. Talk me through it. Right, Clusterbot, it's 2 separate parts which go into the arena as one machine. And then when we start to fight, we separate, like so. They're 2 separate machines. When you start to fight? Yeah. So you can't actually attack as a single unit? No, we can't fire the weapons when they're together. Because they go all in It's the our mess. Achilles heel. Each machine is equipped with a lifter which can lift 250 plus kilos as long as the arm survives it. And Right. they're also gyro stabilized, so they're very easy to control. Excellent. But you come in, you weigh in as a single unit, don't you? So each of these obviously is half the weight of some of the other robots, so easily flippable. But you've got the self-righting mechanism. Self-righting, yeah, the lifter doubles as a self-righting mechanism. So all you've got to really think about is avoiding the pits, I guess. Pits, yeah. Ha! Pits. We shall see. Time to engineer some chaos. Let the wars begin. From Huntington, Tornado. Redo att storma fram med sina industrimotorer. Stora spikar gör den inte tandlös och kroppen utav stål och kolfiber ger ett bra skydd. Men efter stormen kommer stiltje. Hi, I'm Andrew Marchant, and this is our robot, Tornado. These are my team members, Dave Gamble and Brian Moss. Tornado's powered by 2 24-volt, 750-watt motors, but we overrun them to 36 volts, and we gear very low. So we've got a lot of power and a lot of acceleration. In fact, we've got 7 brake horsepower, which we think is the most power that any robot's ever had. From Addleston in Surrey, Caterkiller. Kommer Caterkiller att kunna flyga ifrån motståndarna på sina gummiband? Spikar på lyftflippen gör den farlig och de tror de har kattens 9 liv. Hi, I'm Keith Williams of Team Cat. This is our robot Caterkiller. It's powered by 2 800-watt motors, Lexan and Macrolon bodywork, same as used in the screens to protect the robot audience from flying debris. It's powered by tracks. It's got a lifting arm,
powered by two 7,500 Newton electric rams. From St. Leonard's-on-Sea, seed number 8, Gemini. En unik och briljant skapelse. Roboten som delar sig när den kommer in i arenan. Glasfiber och kevlarskal och med lufttrycksflipper. Vad har då laget lärt sig från sin tidigare skapelse Maze? Krossade Suicidal Tendencies och är tillbaka med liknande styrka. Men i semifinalen mot Chaos 2 blev de flippade. Undrar om de nu kan försvara sig. We're Team Mace, and this is our robot Gemini. It's a heavyweight cluster bot, which means it goes into the arena as one machine, then we're split into two and fight as a team. Each machine is equipped with a high-pressure lifter, which can handle about 250 kilos. And also, both machines are capable of self-righting. Roboteers, stand by. Caterkiller med sin lyftarm. Keith Williams med syster Julianne och flickvännen Georgie Reed. Tornado, arbetskamraterna Andrew Marchant, David Gamble och Brian Moss. Till sist Gemini, Shane Howard, Brian Fonten och 10-årige Daryl Howard. 3, 2, 1. Activate. Och direkt så delar sig Gemini, de blir 2 delar, kolla. Ja, det ser ut som en celldelning där, men det tycker jag är lite fusk att 2 robotar ut sådär. Ja, fast å andra sidan är det dubbel risk också, för skulle en av de här 2 robotarna gå sönder, ja då är hela roboten borta. Jaha, de jobbar så, okej. Gemini, som alltså är 2 exakt likadana delar i roboten som delar på sig. Här är det Caterkiller som får mycket stryket av Tornado. Alltså, Tornadon är ju fruktansvärt stark. Alltså, den är på 7 hästkrafter den här motorn. Du ser hur lätt han krossar och flippar upp den där fast han inte har en flipp på grund av kraften han har i sig. Caterkiller under hårt tryck nu. Hänger upp och ner där, verkar inte komma någon vart. Den här flipparmen, den gafflar de har upp till där, den hjälper dem inte att komma på rätt köl. Kanske Tornado kan göra det åt dem istället. Det är självklart att Tornado ska hjälpa till, men jag är imponerad av den roboten. Kolla in vilken fart, vilken aggressivitet han har. Katten är tillbaka på fötterna igen. Lite larvigt nästan har den att fara runt här, eller hur? Ja visst, men det roliga är Keith Williams, han som kört Caterkiller. Hans dröm det är att åka upp till månen, vet du det? Undrar om inte han får se sig stjärnan om att fortsätta i den här tävlingen i alla fall. Caterkiller är hårt ansatt av Shunt inne i kontrollområdet där. Har svårt att komma någon vart. Får dessutom en rejäl smäll utav den ena utav Gemini-robotarna. Fruktansvärt flipper alltså han har den där Gemini. Häftigt! Oj, oj, oj! Gemini som här ger sig på Tornado, men Tornado den verkar liksom helt orörd av det där. Ja, det är så kraftfullt paket där så att det är inget att leka med. Sir Killalot såg vi lite hastigt där flytta undan Caterkiller. Här har vi honom igen när han nu ska köra bort den till gropen, tycker i alla fall publiken i vanlig ordning. Först ska de väl rostas lite grann över flamgropen, jajamän. Ja, gummibanden på Caterkiller, de kommer nog inte att gå att använda efter den här matchen. Nej, det är ju så. Kolla, nu är han på Shunt också, Tornado. Och flytta den tunga pjäsen. Otroligt amazing. Oj, nu visar sig gropen och Shanto som är hårt ansatt av Tornado är så nära att han åker ner. Men det är väl ändå Caterkiller som kommer att handa där nu när Sir Killalot triumferande kastar iväg Caterkiller som är borta sen ett tag tillbaka, och det kommer att bli Gemini och Tornado som tar från den här matchen, det kan vi vara ganska säkra på. Vi ska se nu vad Sir Killalot gör med Caterkiller. Nej, först är det Tornado som kör upp det mot arenavägen in i ett kontrollområde och svansen lossnar. Görs det svansen lossnar på Caterkiller? Ja, där står de med. Oj. De brukar ju säga att katter har 9 liv, men jag undrar om den här kommer tillbaka. Nej, jag tror inte. Jaha, då ska vi skära sönder lite där. Det är så dead metal. Vad såg du? Tornado åkte in i gropen! Och Caterkiller-laget blir naturligtvis jätteglada över det. Men de är borta sedan tidigare och Tornado kommer att gå vidare. Whoa! What a fantastic fight! But Caterkiller goes home with his tail between his legs. A couple of sad pussycats here. Caterkiller, you're out. How do you feel?
Very, very sad. Took some good damage, though. See the positive side, you know. Nice war wounds. The house robots just didn't lay off, did they? No, we got thrown around a bit, didn't we? Yeah. Now, what about this arm? The 130 stone of pressure I was looking for. What happened? Did you use it? We sort of got it halfway up, and then Killalot took a liking to it, and he just bit down on it, and the power in his pincers are quite awesome. It's very scary. Very Oh dear. Scary. But back for more carnage at the next wars, I we think so. hope. Yep. Ja, vi hoppas de kommer tillbaka, men tills vidare är dock Caterkiller väck. Gemini och Tornado vidare, närmast Berserk 2, rankad 24 mot Invertebrate och The Creature. In the pits. How grotesque is that? This is The Creature, which is giving me nightmares. What about you? It didn't give me nightmares because I hide from it. Smart lady. How long did it take you to build? 3.5 months. Ooh, and that, believe it or not, is a wheelchair. All the main parts are made from one wheelchair, mangled and thrown back together with lots of blood and gore involved. Urgh, creepy. The Invertebrate team. Obviously, it works both ways up. Works every way, which way one would flip it. Rotating bludgeoner here. Give us a flash. Ooh. Ta-da! How fast does that go? 2,000 revs per minute. Lots of stored energy of around about 3 rifle bullets. Oof. Ferocious. And round the front, this is actually the front, which is another key tactic of this. Everyone thinks it's going to work the other way, but it doesn't. This is the front. We have our weapon. Here's our mascot, Invertebrate. Yeah. And this is our main weapon. It's a pneumatic-powered flipper, which we can lift up to this position to get over obstacles, drop it down when we're approaching the enemy, and then when we're underneath them, these two arms separate very quick. Bang. It lifts about 100 kilos, 16.5 stone. 16.5 stone. Whew. It's just a little bit more than me. And back for more mayhem, we have the Berserk 2 team. They are old favourites of Robot Wars. They lost, unfortunately, to Hypnodisc in the last wars. Ugh. How upsetting was losing to Hypnodisc? Horrid. Not fair. Hypnodisc will be back these wars. And you have got an incredibly powerful axe here, haven't you? Which apparently will go through this with no problem at all. And judging by your competition, I think they're in with a pretty strong chance, guys. Good luck. From Woking in Surrey, Invertebrate. Det roterande vapnet låter RS, robotsexy. Flippen måste vara effektiv. Förra säsongen hade laget problem. De har uppdaterat sig på skroten och på skroten kan de hamna. Förra säsongen trollade de bort The Witch. Flippen fungerade. Och mot Terrapin, inga problem. Men mot Beast of Bodwin blev det mekaniskt trassel, vilket blev slutet i Robot Wars. Vilka förbättringar har laget nu gjort? Hello, I'm Peter. This is the team members, Les and Elaine. We're Team Bratwurst Designs, and this is our robot Invertebrate. Invertebrate is powered by batteries and by compressed air. The batteries work the main drive motors, which are 2 wheelchair motors. They're 24-volt motors running at 36 volts. They also power the rotary weapon on the back, which we call a bludgeoner. It's a high-energy, high-inertia device running at 2,000 RPM, which will rip the shreds out of competing robots. At the front is a pneumatic actuator, which is a pair of flippers, which have a lifting force in excess of 100 kilos. At the moment, they only have to lift our team mascot, which is Invertebrate. From Rill in North Wales, The Creature. Förra säsongen hette lagets robot Tunturen, byggd av 10 personer. Mekaniskt manövrerad, gaffellyft och hjul från en go-kart. Riktigt gräslig. Förra säsongens insats var inget vidare, kom aldrig riktigt igång. Husrobotarna närmade sig. Shunt på ena sidan, Matilda på den andra, likt hyenor. Säkert kan de göra bättre från sig denna gång. Hello, my name's Mark, and this is our robot, the creature from the Black Lagoon. This is David, and this is Eleanor, and we're representing Rill High School in North Wales.
Our robot is driven by two 24-volt electric wheelchair motors, and our weapon is this cast aluminium lifting forklift, which is controlled by an electronic ram here. Its top speed is about 10 miles an hour. From Huddersfield, seed number 24, Berserk 2. De är bra, de är riktigt bra. Endast Hypnodisk kunde stoppa dem förra säsongen. Och med lufttrycksdrivna lyftgafflar och en slägga som vapen skulle den lätt bli galen, nästan gå bärsärkagång. Se upp för Berserk. Mycket effektiv förra säsongen när den slog ut Touch Revenge. The Alligator fick åka tillbaka till träsket. Och de var de enda som bjöd Hypnodisk riktigt motstånd. Men det var inte Hypnodisk som slog den. Utan det var en pigg i arenagolvet. Mycket otur senast. This is our robot, Berserk 2. The weapons are an axe at the front. And there's also a forklift at the back. It's powered by wheelchair motors, and it's faster than the last was. The body shape has been changed so that it can self-right, and we hope to win this year. Roboteers, stand by. Invertebrat med snurrskivan. The Creature med sitt vackra utseende och Berserk 2 med sin form. Matchen är igång. Den randiga Invertebrat ger sig på The Creature direkt. The Creature som snudd på och kommer runt. Hur ser den ut? Ja, jag tycker den ser ut som någon korsning mellan keps och överrock. Något som Sir Kill har låtit oss spotta upp på morgonen. Här har vi attacken igen då, där Invertebrat ger sig på Creature. Men titta samtidigt, ett av hjulen är uppe i luften och det andra lyckas inte flytta roboten längre. Jag tror att Invertebrat har problem. Det kan man väl säga, någonting har gått sönder inuti, någon drivning kan jag tänka. Där får den i alla fall hjälp att flytta på sig lite grann utav Refbot. Samtidigt som vi ser då Berserk 2 ger sig på The Creature. The Creature som inte ser så jäkla snabb ut. Nej, det är väl inte en av de snabbaste robotarna vi har sett i den här serien hittills. Vi ska se om Berserk 2 har kraft nog att flytta den här tingesten. Nej, det har den faktiskt inte. Den kan lyfta den lite grann, men inte tillräckligt. Invertebrat har problem, den saken är helt klart. Nu har inte flyttat sig någonting sen vi såg den sist. Och här står den med sitt snurrande vapen längst fram. Oj, Berserk 2 över flamgropen. Samtidigt så som den ger på Invertebrat ytterligare en smäll. Ja, och kolla noga på Creature. Den står runt. Den är ju inte snabb som du sa förut. Den är ganska lustig att se ut på banan faktiskt. Berserk 2. Oj, 2 hackningar! Invertebrat igen här. Invertebrat som alltså har ett vapen i bak som har hakat upp sig. Den hänger helt enkelt på spiken där, vilket gör drivhjulen då är i luften och den kommer ingen vart. Nej. Och där har vi också Chant som vill ge den en tryckare nu, och nu är väl inte mycket kvar att hoppas på för Invertebrat. Jag måste berätta om den här, han som kör den, Peter Binger. Han samlar faktiskt på motorcykeln, han har 15 stycken hemma. Så har han byggt en maskin som faktiskt kan tejpa. Kanske kan han behöva tejpa ihop den här maskinen då. När husrobotarna är klara. Kolla såklingen där i väggen som bara nöter bort metall från Invertebrat. Samtidigt som Dead Metal väntar på att få göra detsamma med sin. Här ser vi Berserk 2 då som ger sig på Creature igen. Creature som vägrar att gå i kull. Han ser ruskigt tung ut. Ja, det måste jag. Han vill vara kvar. Han ger inte upp. En sån robot ger inte upp. Husrobotarna fortsätter. Det är Dead Metal och det är Chant som tänker slå sönder Invertebrat till små bitar. Där, kolla Circle upp. Nu har han greppet. Det där greppet kommer du inte ur. Ska det bli en grillning först eller blir det en triumferande snörning? Visst blir det det. Samtidigt som The Creature får sin smäll också. Det blir också lite rostning här utav Invertebrat. De kanske ska värma upp något som har gått sönder i motorn. Vem vet? Kan behövas kanske. Den har inte rört sig på en lång stund, Invertebrat. Och ryker nästan. Ja, den brinner ju faktiskt. Det är väl det främre hjulets gummi där som brinner lite grann. Samtidigt som gropen nu har visat sig. Sir Killalot kommer att skicka Invertebrat till den sista vilan. Invertebrat left totally spineless and is eliminated. Well, it's the
worst place to go out in Robot Wars, isn't it? Because we haven't even seen much action from you, and you didn't really get going. No, we didn't get a chance to get going. Very soon into the fight, we tried to flip the creature. We nearly got it over, but then our flipper got stuck underneath us, and this part was underneath it, and we were jacked up on our own weapon. The wheels were up in the air, and we were stuck. We couldn't move this. The pipe got pulled out, and we couldn't close it. And we couldn't move. We were hoping somebody would come and turn us over or pull this back out, but it didn't happen. And then, as you say, we got toasted. But all that just burnt a little bit of insulation, the flame. We got a few bits of minor damage here, but nothing that we can't fix in 10 minutes. Ooh. 10 minutes and we could be back and fighting again. But well, that's Robot Wars for you, isn't it? That's Robot Wars. Invertebrat borta och sen tidigare också Caterkiller. Ger oss Gemini mot Creature, besök 2 mot Tornado. Nu ska Micke få träffa skådisen, komikern och tillika programledaren Craig Charles. Ja, nu står jag uppe i podiet där den engelska världen står och pratar. Craig Charles. You have been the host for the whole season. Yeah. Is it fun? Oh, I love doing it. Yeah, it's mayhem. And why do you think this program is so popular? I think it appeals to all generations. You know, the children like it because of the cartoon nature of the violence, and the teenagers like it because of the science aspect, the sort of engineering and the sort of technical aspect, and grown-ups like it because it keeps the kids quiet. So, you know, it's... Do you have any kids? I've got 2. You got 2. I got 3 kids, 1 of each. And did your kids look at this? Oh, yeah, all the time, yeah. My son, he's 13. He drives RefBot sometimes, the referee robot. And my little daughter's 4, and she sits in the audience shouting, kill, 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 kill. Yeah, I heard it, kill, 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 kill. And do you have any robots at home? No? Oh, no robots at home, no. I can't even change a fuse. I couldn't build one. No kid? No, couldn't build one. But if you want to build one, yeah. How do you want to design it? I'd put an axe on it, a spinning disc on it, a vertical one and a horizontal one, an axe, a flipper. In fact, and a bazooka. A bazooka, for sure. With a little incendiary device so you could just blow them up. It'd be brilliant, wouldn't it? Oh. Very dangerous, though. Very dangerous. Very dangerous. When you stand up, you are going to be the host in Sweden. Do you think we have something in common? Yeah. What? We're both, brown eyes. Yeah, and we're both male. Yeah. Yeah. Although we're completely different heights. Yeah, and stuff like that. You know, okay. But I would like to thanks for this. Pleasure. And do you know what they call me in Sweden? The Red Dwarf? Yeah! Have you been in this program, the Red Dwarf? I have, yeah. You're not the Red Dwarf. I know. I'm a little brown dwarf, me. But it smells skin here, you know. Yeah. It's skin. It's all heavy leather. I thought you'd wear something like heavy leather. Have you bought it from Clint Eastwood? Is that a Swedish store? No. Do you know Clint Eastwood? No. He used that. Oh, Clint Eastwood. Yeah, the actor. Okay. Sorry, it was the accent. Clint Eastwood. Check this out. Timber! I've chopped him down to size. I feel the smell of skin. Det var nog bland det värsta jag har hört dig säga någon gång under din skjutjärnsjournalistkarriär i alla fall. Jag försöker i varje fall. Det är inte lätt att stå. Alltså Craig, han är ju mega. He's a monumental star i England. Och så det var det varmt och så tänkte jag, hur säger man? Jag tror det var en skinnjacka han hade på. Så det gick så fort i mitt huvud. Alltså. Så att jag bara, it smells skin. Det är inte lätt, men det är inte svårt heller. Det är det absolut inte. Man märker riktigt att det uppstod kemi mellan er två. Och det där med Red Dwarf, det var han också med på. Ja. Vi är tillbaka efter pausen. Stanna kvar. Här är vi då igen i våra snygga röda lagkostymer. Vi är dessutom här med veckans robotar. Och det går bra bland annat för Tornado, eller hur Micke? Ja, men det kan jag förstå. För det är en riktig höjdarrobot. Den är låg, den är tung och har kraftiga motorer. Bara spinner iväg så här. Men ja, jag har en mycket fin bakgrundsinformation till dig. Låt oss få veta. Derek Foxwell, farfar till hela Robot Wars. Han har Tornado som sin favoritrobot. Vilken lycka att du fick en intervju med dem då. Team Tornado har vi här. Hello, Toodaloo. What kind of tornado is this? Can you describe it? Tornado is the most powerful English robot. We have 7 brake horsepower. We run 24-volt motors at 36 volts. We have 3 batteries that we put in here.
So we're overrunning our motors, and that gives us tremendous power and tremendous speed. We can push everybody around. I see that. I've seen it before. Do you have any lots of girls? Letters from girls? Wish. We wish. You wish that, eh? Unfortunately, Robot Wars is rather male-orientated. There's only blokes here. It is. Thank you for this, and good luck. Thank and you you're very a driver. Yes, I'm You a look driver. like a driver. Thank you. And you are the mechanical. Electric. And you? I'm the mechanical. Here's the mechanical. I think this tire came from a go-kart. That's correct. Ja. Där kunde jag. Otroligt. Hej. Micke är ju expert. Tornado, de får möta Berserk 2. Men först ut blir det snygga Gemini mot The Creature. The Gemini team, how has your clusterbot been performing so far in the melee? Pretty well as we thought it would, except for the last fight. We had a little technical trouble with one of the arms, wouldn't fire. But hopefully we got it sussed this time. And you've got two of them anyway. Should both work. Exactly. Now if one of your robots is immobilised, that counts as both of them being immobilised, doesn't it? So the responsibility is shared between the two of you, two drivers. Not just me anymore. It's a proper team effort there. Exactly, it's brilliant. And you're going to be the lucky mascot, aren't you? Use our confidence. Yeah, we brought some confidence with us this time. Excellent. Good luck to you guys. Roboteers, stand by. Gemini, dubbla chanser men också dubbel risk. Shane Howard, Brian Fontaine och ung Daryl Howard. Sen The Creature med 3 generationer Harmsworth. Morfar David, sonen Mark och barnbarnet Eleanor. 3, 2, 1. Gemini delar på sig direkt och med tanke på det vi har sett här tidigare från Creature och Gemini så är det här spel mot 1 mål. Här ömsar en skinn, The Creature. Ja, fruktansvärd flipp där från Gemini. Se att han flyger, lyfter den här hur lätt som helst. Och där så åker skinnet av. Oj, naken. Jätteful, både med och utan skinn. Creature, den kommer att vara... Oj! Ja, det behöver inga kommentarer i övrigt, en sån där snörning. Och den här matchen är redan över, det kan vi se. The Creature är totalt hjälplös mot de båda onda dockorna som här nu tänker skicka. Wow, utanför banan. Det är så där att den dessutom träffar kameran som sitter där intill. Alltså, titta, bägge två går in där och samtidigt skickar de ut den. Jag har inga ord för det här. Det här är konst. Apropå konst, alltså. The Creatures, farfan där, han sjunger faktiskt opera. Hoppas han gör det bättre än han bygger robotar. Well, The Creature dispatched to the Black Lagoon. The winner is Gemini. Come on, lads. Hello, young lady. Hello. You got battered, didn't you? Your shell came off straight away. I know. And then they flipped us right out the arena. I have to be honest. It's such a powerful unit, they're Gemini. I know. I was walking up the stairs before with them, and I said, why? Because they entered the wars last year with Mace. Yeah. I said, why have you changed your robot? That answered my questions. Well, it's answered I think that answered everybody's questions. Are you going to come back and do something bigger, badder, harder, and more aggressive? Yeah. Yeah. Definitely. Well, you haven't got a choice now. Next time I take out the TV camera. Next time I take the TV camera out, we're getting dangerously close to catching it. Ooh, that was a little bit of antagonism there. A little bit of antagonism. Nice to see you. Hope we come back. The Creature. Well, as you said, that answered all my questions. Certainly did. And you saying you were going to build a bigger one? Yeah, a bit more powerful. That is, I mean, that is the most powerful thing I've seen. That, like, we look more powerful than Chaos 2, the reigning champion. Well, we've got 2 lifters, he's only had the 1, so Yeah. we had a bit of an advantage, but I still think he's more powerful. Are you feeling quietly confident about this competition? It wasn't until we knew what the next one we're taking on. All right, then. It's quite a beast, isn't it? I reckon some of the smart money might be on you. Did you enjoy that, young man? Yeah. Destructive? Yep. Carnage? Metal mayhem? Yeah. Let's hear it for Gemini! We're sitting outside the arena with Eleanor and Daryl here because Eleanor's robot has got stuck outside the arena right there.
Creature is looking a little bit worse for wear, isn't he? She? Is it he or she? He. It's a he, because it's horrid, isn't it? Darryl, I have to congratulate you, young man, because we haven't seen a bot like that on Robot Wars for a very long time. Now, I think he's a strong contender up against Chaos 2. Because you're falling off your log there. Because you've basically got 2 little Chaos 2s, haven't you? Is that how you planned it? Did you look at Chaos 2 and think, ooh, that's interesting, we'll have 2 of those? Yeah. My dad went into the pits last year and asked about how they made it so powerful. Oh. And then rebuilt it. So he had a sneak preview and he's stolen the plans of George Francis. What do you think about all that? I think that's a bit mean. I think it's mean, but I think they're going to win, you know. I think they might Yeah. do it. And they beat your robot up, but it's okay because you've gone out with some strong competition. I think they'll go very well. Would you two like to shake hands for me now? Okay? Right. Well done. Let's go back to the pits and see if we can get your robot out of there. Små pojkar och flickor i Robot Wars. Är de inte söta? Creature bort, Gemini till final. Nästa upp blir Berserk 2 mot Tornado. There's David the Storm Chaser. Whipping up a storm here for Robot Wars. Hopefully so. Now they have got quite a ferocious axe on their robots. They have indeed. We're a little bit worried, but having said that, we're hoping to push them all over the place. So That's the strength. that's our strength. Go with the brute force. Absolute power and traction, yep. Power and traction. Brute force and ignorance. Good luck. The Berserk 2 team from Huddersfield are about to go into the arena, looking quite tense, biting your nails. Let's have a look. Have we got bitten nails there? Yeah. Apparently you had 3 weeks. You thought you had 3 weeks to prepare, and you only had 1 week. So, so everything's been last minute, but as long as the axe works, you'll be okay. Yeah? Confident? Not sure. 50-50, if. One thing to say to you guys. Good luck. Good luck. Do some damage. Roboteers, stand by. Tornado såg mycket stark ut i den första matchen. Berserk 2 lite trögare jämfört med förra säsongen. 3, 2, 1. Tornado direkt på attack. Kör rakt in i Berserk 2. Flyttar den framför sig hur lätt som helst. Ja, alltså, kraften i den där roboten är fruktansvärd. Han står ju bara och väntar. Fram, attack och sen bort igen och samla kraft. Och på direkt. Ja, det är egentligen det enda vapen Tornado har. Det är dess kraft. Här är Berserk 2 som jag tror ska försöka träffa någon innan den bara skickar iväg yxan. Ja, det är en klar fördel att träffa den man krigar emot. Den har ju faktiskt 2 möjligheter att åsamka skada Berserk 2 med sin lyftgaffel då på andra sidan. På den höga sidan så att säga. Men den får mycket stryk här utav Tornado. Jaha, då kommer Dead Metal också. Då ska vi skära lite. Nu blir lite... Oj, oj, oj. Och så kommer han köra på hela tiden. Han bara mörsar på Tornado. Kom igen, Tornado! Du är kungen! Det är kraftig perforering nu som är på gå. Kolla, gå på tvärn här. Och det är inga som helst problem för Tornado att straffa Berserk 2. Vi ser vilken kraft han åker in i sargen där. Först lämnar han där, som går tillbaks och sen kommer han en gång till. Han är inte dum. Och det måste ju vara en fördel att vara döv ibland. Det kan inte vara kul att höra detta slakteri, detta oväsen. Men faktum är att attackerna som vi ser här från Tornado ser lite grann tveksamma ut nu. Och om de inte har lite grann problem, men problem har också Berserk 2. Den saken är att de kommer ingen vart. Och nu börjar publiken också ropa för att få ner Berserk 2 ner i gropen. För nu är den stillastående. Den är helt enkelt hjälplös nu när Sir Killalot kommer med sin enorma gripklo. Ja, nu ska han ner. Down, down, down. Frågan är vad Sir Killalot har bestämt sig för nu. Om man ska showa lite, om man ska snurra lite, om man ska rosta den först eller gå direkt ner till gropen. Matilda avvaktar lite grann. Vi ser henne där snabbt över också genom Sir Killalots kamera. Det blir rostning först. Den där kommer inte bli så rolig att hantera efteråt. Berserk 2. Nu tyckte Matilda att det var nog. Bort mot gropen bär det då iväg för Sir Killalot, men framförallt för Berserk 2 som där är borta.
Berserk 2 hidden by Gale Force 10. Tornado go through. All that hard work, and you got absolutely pulverized, didn't you? Yeah. Feels like he's going to cry. Well, the axe looked like a fairly severe weapon. Well, that Tornado's a strong robot, isn't it? Yeah, it is. Next time's going to improve the speed and control on it. Well, we want you back next time. We want you harder, and we want you back better and badder. Ladies and gentlemen, Berserk 2. Cheers, guys. Now, what engine have you got in that? It's like a Ferrari. Well, it's all down to the fact that we use more voltage on our motors. Most people only use the rated voltage, and we run them, which is 24 volts. We run them at 36 volts, which gives us so much more speed and so much more power. But you're low to the ground, you're a nice compact robot, but the power and the speed, I mean, you were just like pulverized, like a jackhammer going in and out. We're designed for speed and we're designed for traction, and that's exactly what it does. Now, how do you feel? Do you feel as though you're going to progress in this competition? Definitely. Because it took me by surprise. I don't think I've seen something move that fast and hit that hard so far. It's like the Mike Tyson of the Robot Wars world. Designed to bash. It's designed to bash? Absolutely, yep. All right, well, stay clear to say a killer lot, because he might just bash your back. Absolutely. Ladies and gentlemen, the Tornado team, let's hear it for them. Såg väldigt nöjd ut med sig själv där, Brian Moss, i det långa ljusa håret. Berserk 2 är i alla fall borta och Tornado går vidare. Ger oss en final ikväll med Gemini mot Tornado. Tornado och Gemini har ju redan mötts en gång och då slog de ut Caterkiller. Tornado slog sen ut Berserk 2, en enkel seger. Och Gemini, ja, vad gjorde de? Jo, de kastade ut The Creature. For a place in the series semi-finals. Well, it's very tense here, and looking at the robots and their previous performance, I don't know who my money's on, actually. We've got here sort of two baby Chaos 2s, have we not? Yeah, kind of. Which could be a formidable opponent. It could be. And Tornado, very, very powerful. Yes, indeed. That's what you're relying on. Well, we should be able to push them around because, of course, when they're separated, they weigh half of what we do, but we're still worried about that weapon. It's very powerful. It flipped us before, and it could flip us again, so we're going to try and stay out of the way. From Huntington, Tornado. Kan Andrew Marchant, David Gamble och Brian Watsons Tornado hålla sig undan? From St. Leonard's-on-Sea, seed number 8, Gemini. En fantastisk maskin. Shane Howard, Brian Howard och Daryl Howard. Stand by. Three, two, one. Gemini delar på sig på en gång. Tornado håller sig undan lite grann. Avvaktar, tror jag, innan de här elaka tvillingarna börjar ge sig på honom. Men det är så, Tornado håller alltid på att avvakta. Sen flyger han fram och kommer och han är en liten fuling alltså. Ja, vi vet att han är rädd för tvillingarnas flipper här. Den är mycket, mycket farlig, men Tornado har ju en annan egenhet. Den kan ju åka på bägge hållen. Om den blir flippad så är det endast på att den hamnar på högkant som kan vara farligt. Kolla här! Här smäller han på den ena utav tvillingsystrarna rakt in i arenaväggen. Och det ser ut som om den har lite grann problem. Det ser ut att han har fått in. Han har gjort 2 kraftiga utfall mot honom. Något måste ha gått sönder. Här ser vi full fart, 80 kilo, dunk! Det där måste komma som 160 kilo nästan när det kommer. Något måste ha gått sönder. Rätt på spiken satte han den ena utav de här 2 tvillingrobotarna och det är problem för den att komma därifrån. Och då vet vi också att skulle en utav de här 2 gå sönder, ja då är det ju över för Gemini. Och det ser inte riktigt bra ut för tvillingarna just nu. Kolla punka också på den ena! Ja, inte kul. Du får åka in till däckverkstaden och fixa den där snarast efter fighten här. Ja, den fortsätter i och för sig då att tippa Tornado, men det är helt ofarligt för Andrew Marchant och de övriga i Tornado-laget. Han ville hjälpa honom upp på rätt köl igen, men det kanske han gjorde till en nackdel istället. Här försöker de nu hjälpa varandra att komma loss, men jag tror att den ena av de här 2 är helt trasig. Fortsätter ju åka runt med punktering här.
Men det är så, som bröder måste man ju hålla ihop i vått och torrt och kallt. Gemini fortsätter att flippa, men det rör inte Tornado i ryggen. Där är det hela över. Frågan är om det här kommer att gå till domarna. Jag tror inte det. Bit of controversy. The rules say that a cluster robot, that's a robot of 2 or more parts, after it's separated, if one of those parts breaks down for more than 30 seconds and is immobilized for more than 30 seconds, because it's only one robot, then it's out. So the winner is Tornado! Well, lads, it was an amazing engineering feat. But you were aware of that rule. Oh, yeah, they beat us fair and square. But so it was quite a risky strategy, really, wasn't it? Yeah. What went wrong with half of it, then? Got rammed on that spike over there, and we think it's taken out either the speed controller or one of the batteries or something. See, when you've got 2 robots acting sort of independently of each other, you've got 2 chances of going out, haven't you, really? Yeah. Yeah, we've got two big weapons as well, so it's 2 times more chances of getting thrown up in the air as well. So. Yeah. But you've taken it all in good spirit. You'll come back, won't you? Definitely, yeah. Let's hear it for Gemini! Tornado! Come on! Well, you're through to the series semi-finals. That is a powerful robot, isn't it? It is indeed. It wasn't an easy fight. That's a couple of damn good robots they've got there. We lost a chain about halfway through, but by that time we'd already immobilised one of theirs. And it's just the power of the thing of yours that's just so awesome. What's it like when you've got to fight? Like, you know, 2 separate robots at once? It's difficult. It's very difficult. It's a very good idea, and we were just so lucky that we managed to impale them on that spike, and then if it wasn't for that, we wouldn't have got through, so... I think there's going to be a lot more robots like that in the future of Robot Wars, aren't there? Yeah, I think it's a very good idea for the future, for people building out there, so... Good luck in the series semi-finals, lads, OK? Thank you very much. Well, I've heard a few wolf whistles and a good many fwaws, because there's only good-looking robots on Robot Wars. Bye-bye. Det går fort med 44 minuter Robot Wars när det är så här bra. Jag vet inte om jag vill ta av mig den här overallen, men man undrar mycket om du sover i din. Du, ibland kan man frammana ett helt enorma drömmar ibland. Att man är Sir Killalot. Och då är jag helt oslagbar. Jag tror i alla fall att jag tar av mig min. Jag är rätt nöjd med att vara mig själv. Vi ses nästa vecka. Tills dess, 3, 2, 1, aktivera! Jaha. Nästa gång i Robot Wars, 2 rankade robotar, bland annat Dreadnought 29. Träffar också Gravedigger som är nummer 13, ett riktigt familjelag. Kommer våra rankade lag att klara sig vidare eller kommer den näst sista platsen i vår första stora semifinal att tas av en outsider? Ja, det får du veta nästa vecka i Robot Wars. Vill du bygga en egen robot eller är nyfiken på hur det går till? Ja, gå då in på Robot Wars officiella hemsida